Ja, någonting. Tusen, den står på... Det var ut, verkar rimligt. Har vi inte kommit och lyft i pådragspunkt eller i avdragspunkten den steget? Jag var på gasen och bromsar. Han var upp den 1700, kollar oljetrycket, flyttar ner fötterna. Och sen startar vi. Och det här är jag sagt till, va? Ja. Den andra oljetrycket är bra. Apen kommer. Och ratten lite åt vänster bara. 50. Lägger kvar. Start 65. Övergått stigning. Då har du nosen på horisonten. Ja. Och motorbortfall. Flyg mot öppen terräng, fart 65. Och då har vi dig. Ja, vi får landa där. Nog tror jag du hade kommit ner på något vis. Ja. Men vi drar på lite gas. Jag vill inte chockkyla motorn. Så bara lånar jag rodren. Fina rodren. Hade man kunnat, vi hade inte kunnat vända om ju. Nej, för guds skull. För guds skull. Men det är en höjd som man liksom, har man kommit upp på den höjden, då funkar det och... Ja. Och tvärra runt. Lägg märke till här vart ledningar och sånt går. Har vi en lång bana, jag vet, men jag tänkte att vi skulle använda den till någonting annat också. Ja. Okej, okay. Vet du vad? Jag kör faktiskt det här som en demonstration, demonstration på sidvind. Så du kan vara med i rodren. Var med i rodren. Och vinden kommer från? Nästa. Från vänster. Är du säker på det? Nej, höger. Ja. Ja, så är det, höger. Ja. Varför det så blir det ingen snygg sidvindslandning utav det? Jo, om inte den har ändrats här vinden lite sen vi tittar på... Ja, det åkte min stol bakåt också. Jag vill att du lägger märke till det här, ska se om jag ser någonting. Lägg märke till att vi lutar lite åt höger, det är lite byvind. Ja. Det är inte mycket du gör det. Nej, det är inte mycket. Du kan ta över rodren, dina roder. Mina roder, du har gasen då? Ja. Wow. Ja. Du har rodren. Ja. Och så tar jag gasen. Och så dra på gas, flyg. Upp med nosen. Bara håll den nosat i tiden. Du bara håller rätt nosat i tid. Nosen på horisonten. Så dra på. Ja. Håll upp nosen. Håll upp nosen. Det tar snart ut bara. Ja. Men ja. Vi gör så här. Vi drar på. Jag lånar rodren. Dina rodren. Det jag ville försöka demonstrera, eller jag ville att du skulle få prova, det var det här att just bara hålla nosattityden, hålla en konstant nosattityd. Och sen så, om jag drar på lite gas eller inte, så du bara håller den så att du känner att du kan hålla både din kurs och hur du rör dig i sidled. Ja. Så vet inte jag varför jag drar av gasen här nu, men... Du får tillbaks rodren, dina rodren. Och du kan ta ut 20 grader klaff. 20 grader är rätt lagom i de flesta sidvindssituationer. Men håll dig gärna lite mer till vänster.
Jag känner av sidvinden, så trampar du dig rätt, bara luta. Bara sjunk ner, trampa dig rätt, luta och låt den sjunk. Trampa mer, trampa mer. Och om jag bara får låna rodren. Dina rodren? Mina rodren. Om du är med i rodren här nu, känner du hur mycket jag trampar? Känner du hur jag lutar? Det är inte att jag lutar jättemycket, men drar av lite på gasen här nu, så att vi sjunker ner. Får vi se när den sätter sig. Så det är lite byget, det är lite hoppet. Ja. Men jag kan hålla den flygande på ett hjul så här, känner du det? Ja. Inga problem. Så jag lyfter den. Och så får du ta över rodren när jag säger till. Är du beredd? Ja. Dina roder. Mina roder. Så drar jag sakta av på gasen. Så gör vi en touch. Håll den flygande och luta mot vinden. Luta vänster. Ner. Håll inte upp nosen för mycket. Bra. Inte så mycket. Upp. Och vi stannar nere. Hur kändes det? Ja, men det kändes ju... Ja, man tränar på det. Och så får du skeva mot vinden. Nej, klart. För allt eftersom att vinden kommer. Så jag tänkte vi gör så här. Jag ger dig 10 grader klaff. Vi svänger runt. Och så startar vi andra riktningen. Kristianstad Radio, Sigurd Ivar Ludvig. Ställer upp bana 01 Kristianstad. Det behöver inte gå så långt att vi... Nej, vi har rätt så mycket att jobba med. Ja. Och så skeva mot vinden. Ja. Då kan jag ta gasen här. Och så vill jag att du försöker etablera så att du får upp nosen på horisonten. Och så att du försöker göra en så mjuk sidvindstart som möjligt. Ja. Så fokusera bara på skevroder och sidroder och håll rätt nosattityd. Och då är det upp lite och... Precis, alltså... Precis, ja. Du menar att vi ska starta men vi ska liksom... Hitta rätt attityd så fort som möjligt och sen sköter jag gasen. Så jag kommer hålla dig flygande i markeffekten. Okej. Okay. Ja, så vi startar inte egentligen, utan vi bara ligger och knäter och fiser. Kristianstad Radio, Sigurd Ivar Ludvig startar bana 01, Kristianstad. Sådär. Du kan släppa bromsarna. Och försök verkligen att hålla kursen. Och så får man släppa efter på skevningen allt efter det accelererar. Och så spaken bakåt, för vi vill verkligen lyfta. Så att du får känna på krafterna mellan sidroder och skevroder. Mer höger, trampa höger. Och så håll den i rätt attityd. Skitbra, jättesnyggt. Mer höger. Nu flyger du på ett hjul, min vän. Skitsnyggt. Jag ger dig gas. Ja. Mer höger. Och så tar du dig tillbaka till mittlinjen. Nu kommer jag släppa ner det här. Så kryp ner mot rätt höjd. Hitta rätt attityd. Och så drar sakta av. Och bara håll den. Bara håll den. Skitsnyggt. Håll kursen och så drar jag på. Jag drar på. Och du får rodren, dina rodren. Menar du då? Då sticker vi. Hur kändes det? Ja, det är spännande. Alltså det är lite roligt så när man har lite att jobba med. Precis. Så liksom man inte hinner bara göra, nej det gick inte redan gången så får vi köra runt 7 minuter innan vi kan testa nästa gång. Precis. För du kan nog dra av mycket på gasen också. Du kan nog nästan på tumgång alltså. Annars springer farten upp, märker du det? Ja. Dra till tumgång.
så gör du sedan en snygg och fin sidvindslandning. Yes. Kommer jag aldrig ner. Det var inte bra. Jag tar gasen. Yes. Och så flyger du. Jag flyger. Sidvind. Tänk på sidvinden. Vinden kommer från vänster. Inte upp så högt, inte upp så högt. Okej, jag får bara låna rodren. Yes. Jag tyckte det blev lite för obehagligt. Där, nu får du dina roder. Mina roder. Och så trampa in den rätt och luta. Trampa in den rätt och luta. Trampa in den rätt och luta. Trampa, trampa, trampa. Skitsnyggt! Ja, det var där bra. Där fick du in den rätt. Vi gör så här, vi rullar fram här för nu kommer vi så långt ner. Men du märker hur mycket man verkligen... Ja, man måste trycka mycket. Ja. Så målet är att du ska sätta dig med sträcken mellan huvudställen. Ja. Men så vi svänger upp. Och så gör vi samma procedur igen. Och jag gör det i 10 grader klaff. Titta på struten. Du kan säga till att vi startar bana 01. Kristianstad Radio, Sigurd, det är Ivar Ludvig, startar bana 01. Kristianstad. Och du gör en vanlig sidvindstart. Jag hör det. Det är alltså bara en vanlig start, sen tar jag över när jag säger till. Okej. Okay. Håll mittlinjen hela tiden och målet är att du mjukt ska gå upp på ett hjul och att inte flygmaskinen ska kränga till. Så man får successivt minska skevningen. Minska den successivt. Du märker, där gick du upp på ett hjul sådär. Ja. Så blir det för mycket. Är det för mycket skevning då? Ja, och jag bara får låna rodren så att du är med lite. Vi tittar nu så vi håller mittlinjen. Så ska vi ner lite grann här. Ah, höll jag på att tappa mittlinjen bara för det. Då märker du att, titta nu när jag drar på. Ja. Jag behöver inte ha jättemycket skevning, det gäller att känna balansen. Så här vill man gå upp, märker du det? Ja. Så jag gör en touch här till. Bara så att du ser. Titta vad lite jag har, jag jobbar med att hålla kursen. Det var nästan en trepunktare, men... Nonetheless. Och du märker att vi driver av här åt höger, så du får hålla upp mer åt vänster. Titta då långt fram när du försöker sätta dig. Ja. Mjuk och sen mjuk och fin sidvindslandning här och kom ihåg trampa ordentligt åt höger för att kunna hålla kursen. Mycket höger. Jättefin höjd, jättefin höjd. Det där var ingen sidvindslandning, men... Okej, du tar rodren. Mina och så gör du en sidvindstart.
Trampa höger, trampa höger, trampa höger. Upp med nosen, upp med nosen, upp med nosen, upp med nosen. Trampa nu höger, trampa höger, trampa höger. Luta, trampa höger, trampa höger, trampa höger, mer höger. Jag hjälper dig här. Jag ska in på mitten då. Ja, men du får trampa höger. Ja. Så uppa med nosen lite grann, perfekt. Så sköter jag din sjunkhastighet. Där kände du, den var okej va? Jag ska bara visa. Mina roder alltså? Ja, mina roder, förlåt. Du märker här, nu ser jag knappt banan. Nej, den tar slut av banan. Ja, jag ser det. Men du ska i med vänster hjul först. Du ska i med vänster hjulet först. Så man ska inte göra en platt landning. Nej. Vänsterhjulet ska i först, och här nu successivt så ger jag mer och mer skevning mot vinden. Ja. Alltså såklart, nu tjatar jag på dig, men så ska vi hålla mittlinjen. Och du får tillbaks rodern här så fort du kommer ner i fart. Dina roder. Dina roder. Nu har vi vinden från höger va? Ja. Helt förvirrande, vi kör fram och tillbaka. Precis. Kristianstad Radio, Sigurd Ivar Ludvig startar bana 01. Kristianstad. Jag tar över gasen. Ja. Du försöker få den till att flyga. Avlasta så att du verkligen känner när krafterna kommer. Verkar att nosen sticker iväg för dig där? Ja. Då får man trampa. Men hade inte behövt luta så mycket. Då bara sänker vi nosen. Håll den här nosattityden och så sätter vi oss. Men våga trampa. Våga håll nosen rak. Våga håll nosen rak. Mer höger, mer höger, mer höger. Mer men höger. Det är mer höger nu väl? Jo, lite faktiskt. Eller höger, vad säger jag, vänster menade jag. Så här, ser du här? Ja. Där. Då kör vi rakt nu. Ja, ja. Du får rodren. Mina rodren. Då sätter vi den. Jag vet vad, vi drar på. Ja. Jag sänker nosen lite grann. Så att vi bygger fart. Och du får rodren. Mina rodren. Det är med nosen lite grann. Yes. Bara så vi håller 65. Åtminstone. Ja, det har plockat ut 20. Ja, det har också gjort. Ja, det har hållit mig på vindsidan. För du ser det här långa mittensträcket. Yes. Det är jättejobbigt att ta sig tillbaks. Det är mycket lättare att glida från vindsidan och rätt sen. Du kan ta förvärmen. Gör en snygg och fin sidvindslandning och därefter drar vi på. Ja, det var trevligt. Rättare sagt, du kan göra en fullstopp. Ja. Våga trampa. Det var en trepunktare. Nej. Du drog inte ordentligt. Men vi gör så här, vi bromsar till. Stannar du? Ja. Jag så tänkte att vi startar direkt, så du kan bara bromsa, så är du snäll. Där. Jag ger dig 10 grader klaff. Yes. Och så gör du en snygg sidvindstart. Då är det där.
Kristianstad Radio, Seger, det är Ludvig, startar bana 01 S, Kristianstad. Kom sig. Där. Håll kursen, höger pedal. Så lutar bara en millimeter. Jättesnygg start, men ner med nosen. Ja, vi har neutrin här, vet du. Ja, jag bara assisterar dig. Yes. Är du med? Håll den attityden. Alltså. Men det är jättefin sidvindstart. Ja, men det gick väl bra. Jag tar in klaffen och så stiger vi. Så slipper vi bullra över de stackars folket som bor här framme. Och inte svänga in för tidigt nu, då får vi bara jobba oss tillbaka. Precis, vi har vinden i nosen. Ja. Kristianstad Radio, Sigurd Ivar Ludvig, svänger upp final, bana 01, Kristianstad. Där hamnade du lite över här, men nu är du på vindsidan. Du ska se vad fort du glider tillbaks. Det här går alltså på två röda. Alltså, vinden, fort ja, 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 i vinden hjälper han. Du får redan börja hålla upp igen. Ja. Du inte glider av som du gör nu. Och du kan ta förvärmen. Förvärmen, kall. Och du kan ta tomgång. Och hög nosutsättningen och en snygg sidvindslandning. Trampa dig rätt, trampa dig rätt, trampa dig rätt. Ja då, jättefint, jättefint. Upp, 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 upp. Du tappade, du slutade att trampa där. Varför gjorde du det? Ja, ja. Gör vi om eller? Ja, vi går om. Luta inte flyg. Förrän flygmaskinen står i hangaren. Och så stiger vi. Höger. Svänga in nu. Kristianstad Radio, Sigurd Ivar Ludvig, svänga finalbanan 01, Kristianstad. Upp med nosen. Start 65. Ja, men det ser nästan positivt ut, detta. Då är den ut. Ja, det ser positivt ut. Över på vänster nu här. Tack där för. Ja. Höger på dag. Ta förvärmen.
vi kör en till så har du chans att förbättra dig. Du får en chans till. Kristianstad Radio, Sigurd Eva Ludvig, final, bana 01, Kristianstad. Så, säger han ut på den här. Absen är rätt, arten är inte rätt. Så, tappar den inte nu. Kommer ni ihåg att trampa in och luta i god tid så att du har det klart? Ja. Då blir det så mycket lättare sen. Du kan dra av. Trampa och luta, trampa och luta, trampa och luta. Luta. Om jag bara får låna den här. Dina rudor. Mina rudor. Är du... Okej. Okay. Om du bara kollar här nu. Ja. Så trampar jag och lutar så att jag kan hålla den här i god tid. För att nu när jag sjunker ner här. Vi ska se här. Nu när jag sjunker ner här. Så har jag den här lutningen. Och då, det blir lättare. Förstår du vad jag menar? Ja. Det blir betydligt mycket lättare. Du märker vindupphållningsvinkeln här, den minskar allt eftersom. Allt eftersom farten ökar så minskar vindupphållningsvinkeln. Ja. Här får man ju sen börja. Ja, sen får man, här får man börja hålla upp lite grann. Ja. För det gör jag nu. Om du tittar bakåt. Ja. Du kanske håller upp till med lite mycket, men hellre det. Allt är lättare att komma på vindsidan. Ja, det är det. Jag tycker vi rör oss hemåt. Det kan jag också. Ja. Det här gäller att man kommer in lågt nu. Och faktiskt vinglider lite. Jag bygger du trampar vänster då? Ja, det måste jag om jag ska vinglida. Skenslöv Radio, Sigrid Eva Ludvig, bas, stråket 06, ESF. Jag har en skorsten där som jag vill undvika. Det låter bra. Och nu har jag tagit ner farten något väldigt och det vet jag. Men det är så att vi har en chans att kunna komma ner. Jag får nog faktiskt ta full klaff här om jag ska ha en chans att få ner den. Baken i magen? Ja, det har jag. Ja, jag kunde få upp noshjulet lite mer. Men du märker alltså, det är inte mycket till... Nej, gräset är blött sen också, bara... Upp. Du kan få ta rodren. Är det roder? Yes, och tack för att jag fick landa. Tack.